I Montessoris väl förberedda lärmiljöer finns allt som barnen behöver för att kunna utvecklas mot sin egen självständighet och detta på deras egen nivå. Allt material ska vara tillgängligt för barnen. Barnen blir presenterade materialet av en pedagog men är sen fria att använda det när de vill, hur länge de vill och hur ofta de vill. I Montessori-pedagogiken strävar vi efter att stärka utvecklingen av barnets självständighet. Sådana övningar kan vara i att visa omsorg om sig själv och även sin miljö. Hur man snyter sig, tvättar sina händer, knyter sina skor, sopar, dammar, sorterar skräp, putsar skor. Vi arbetar mycket med gracieartighetsövningar. Dessa kan vara hur man öppnar en dörr, hur man bjuder på något, hur man går runt en arbetsmatta, hur man hostar i armvecket, hur man presenterar sig för en främling, hur man hälsar besökare välkomna. I våra lärmiljöer väljer barnen vad de vill arbeta med just för stunden. Ibland kanske de vill arbeta med matematik och kanske väljer att arbeta med addition i banken. Någon kanske väljer att bygga ord med stora bokstavslådan eller träna förberedande för skrivning med hjälp av metallramarna. Ett barn kanske vill lära sig djurens delar och ett annat arbeta med världsdelarna och är nyfikna på hur människorna ser ut som bor där. Någon har kanske bestämt sig för att lära sig alla flaggor i Europa och måla dem så fort tillfälle ges. Ofta står någon vid staffliet och målar eller syr. Genom våra sensoriska material får barnen använda sina sinnen, lukt, smak, känsel, hörsel och syn. De kan få en förnimmelse av längd genom våra röda stavar, dimensioner av rosa tornet och färg och form genom våra färglådor och geometriska kabinettet. Montessoris praktiska övningar är förberedande för det verkliga livet. De kan hälla ris, ösa bönor och vispa skum för att träna finmotoriken så pass bra så att de senare kan vispa ihop en pannkaksmet för att sedan steka en pannkaka och bjuda en kompis. När vi inte arbetar med Montessori-materialet så går vi ut och utnyttjar den fantastiska närmiljö vi har här på Rå. Ibland går vi bort till lekplatsen där vi har utemellis. Gör nyponsoppa på stormkök och har massa roliga aktiviteter som handlar om djur och natur och teknik. Skulle ni nu tycka att vår förskola skulle vara perfekt för ert barn? Då är ni välkomna att kontakta mig för mer information, antingen via mail eller telefon. Varmt välkomna till Dibber Montessori-förskolan Kärnhuset på Rå.